Hej, hej. Jag glömde ju sista uppgiften på provet, så kan vi ta det. Så här kommer en kort video till. Det är Chuck Norris, han har badat och drar ur proppen ur sitt badkar. Och så har vi en funktion här som beskriver hur mycket vatten som finns i badkaret. Det är tydligen V av x, lika med 200 minus 0,5x. Där x är antalet sekunder som gått sedan Chuck Norris drog ur proppen. Det är antal liter här också. Vad är funktionens k-värde? Första frågan, det kan vi kolla här. Det är inte det här första talet, utan det är det som står här efteråt. Det som står framför x, det är k-värdet. Här ska vi inte glömma att vi har ett minustecken också. Så det här är minus 0,5, vårt k-värde. Då ska vi beskriva i ord vad k-värdet betyder för vattnet i Chucks badkar. Ja, det här är ändringstakten. Och vad är det som ändras? Jo, det är antalet liter vatten i badkaret. Och ändringstakten här säger att det minskar med 0,5 per sekund. Så det här betyder alltså att mängden vatten minskar med 0,5 liter per sekund. På det viset. När badkaret är tomt kan man fråga sig. Finns det olika sätt att lösa det här? Man kan liksom ta i huvudet lite grann och tänka om det är en halv liter per sekund, vi har 200 liter, det kommer att ta 400 sekunder. Jag kommer göra det här lite mer noggrant. Jag kommer säga så här. V av x lika med 0. V av x betyder, eller är så mycket vatten som är i badkaret. Och vi vill att det ska vara lika med 0. V av x är samma sak som, nu ska vi se, jag sätter en sån här. 200 minus 0,5x. Det här är V av x. Det är lika med 0. Okej. Och då har vi fått en ekvation vi kan lösa. Det här är samma sak som att, vad ska vi se, jag lägger till 0,5x på båda sidor. 200 är lika med 0,5x. Tar jag och delar med 0,5 på båda sidor. Det vill säga ta gånger 2. Att dela med en halv är samma sak som att ta gånger 2. Kom ihåg det. Då får vi att 400 är lika med x. Eller om vi då vill, x är lika med 400 kanske snyggare sig. Och byt plats på ledan. Där. X är lika med 400. Vi fick fram det här också. Så man kan resonera och tänka, eller man kan skriva fina ekvationer. När badkaret är tomt. Badkaret är tomt. När x är lika med 400. Det vill säga efter 400 sekunder. Så, det var det. Nu får du en god jul. Vi ses. Hej då.